Ja, men hej och välkomna tillbaka till mitt myshörn i garaget där jag håller på och pillar med den här gubbgrillen som jag ska få lite upphottad. Jag har börjat klippa till gallret lite grann för att jag får in det här bakom så att man då kan se ungefär hur det ska bli. Och ungefär så här ska det bli. Och nu vet ju inte jag vad ni har svarat på, vad ni tyckte, om det skulle vara blanksvart eller mattsvart runt omkring. Jag har inte en aning. Men hade det inte varit väldigt snyggt att ha det som det är med silver runt om? Jag har faktiskt inte en aning, men jag tycker det ser rätt snyggt ut. Förutom det så tror jag kanske mattsvart är bättre, men ja, jag får väl se vad ni tycker när jag väl kommer dit. Om det blir det här avsnittet, det vet jag inte. Hur som helst, jag har beslutat mig att jag ska spackla lite grann. Få bort ojämnheter runt om här och jag kör med lite vanligt sprutspackel jag hittade som jag hade från Biltema. Och så slipper vi ner det. Innan dess har jag lagt en sån här plastprimer så att det ska fästa lite bra också. Det tror jag är bra. Också något från Biltema var det. Men vi lägger på lite sånt här och det lär jag ju få göra några gånger. Och så på med det, slipa, på med mer, slipa. Och jag tänkte bespara er på det. Men jag tänkte att ni kunde få vara med första lagret. Så jag börjar skaka min burk. Det här är ju absolut inga tvåkomponentsgrejer. Jag tar det av hemma. Jag vill bara se hur det blir. Och skulle det skita sig, jag vet inte riktigt vad man ska ha. Men tvåkomponenter skulle ändå rätta. Men då återkommer jag att skaka till. Ja, men då så. Mask på. Jag undrar om jag inte har fått något skit på linsen här någonstans. Ja, vi får väl kika på det. Ska vi se. Nu är den färdigskakad den här. Ska vi lägga på här lite grann. Men det får väl bli första lagret. Ja, men nu har det gått några dagar till och jag har lagt på sån här spray. Vad heter det? Sprutspackel har jag lagt på. Med en sprayburk är vad jag försöker säga. Jag tycker jag börjar få väldigt fin glans och yta på grillen. Men däremot så börjar jag irritera mig lite mer för de här håligheterna och jag är nog fasen inne på att jag ska bredspackla där istället. För övrigt då, långfredag idag och idag idag kommer jag släppa filmen som jag började med i förra avsnittet. Ni kommer ju veta precis vad jag pratar om nu när ni ser det här. Där jag undrar om ni skulle tycka att det ska vara blanksvart eller mattsvart. Jag har gått händelsen lite förväg. Eller jag släpper filmen idag. Det är långfredag. Gud vad jag babblar. Enbart för att jag vill ha svaret så fort som möjligt. Jag kan inte vänta till på söndag. Men jag har varit och köpt en burk med matt. Plastlaxbrej hittar jag. Kanske är bra skit. Jag har inte någon aning. För jag hoppas ni väljer mattsvart. Annars får vi väl se. Däremot så blir jag ju mer och mer sugen på kanske jag skulle lagt på en folie och få det lite kromaktigt eller kanske, vad heter det, lite aluminiumaktigt. Men vi får väl se vad ni kommer fram till. Men hur som helst, jag tänker nog att jag försöker, ja det är ju risk att jag förstör alltihop, men att jag försöker spackla upp de här grejerna. Jag stör mig på dem
urgröpningarna där som ni ser. Ja, jag tänker jag blandar ihop spackel och så får vi se hur det blir. Jag har någonting här, något stålplast fine. Det blir nog bra. Om jag får upp burken vill säga. Där fick vi upp den. Ska vi se. Få upp locket lite grann här också. På med lite vantar innan. Slipper man få det där på fingrarna. En liten klutt. Lite härdare. Mixar vi ihop det. Och så ska vi se. Om det här var dumheter eller om det kanske blir bra. Risken är ju att den börjar ja, få det sördigt och kladdigt och den får problem med att slipa ner det igen. Men att den kan göra ju det här bara en gång så att vi får väl se hur det slutar. Ja, men jag håller på här och så får vi väl se hur det slutar. Ja, men där undrar jag ju liksom vad som hände. Jag tror jag spelade in utan ljud. Hoppas jag inte spelat in för mycket utan ljud. Jag har ju sölat färdigt med min grill här, mitt spacklande. Och som ni ser så har jag ju lagt på väldigt mycket spackel på vissa ställen. Och väldigt lite spackel på andra ställen. Men så blir det när man inte vet vad man gör eller kan det man håller på med. Ja, men nu har det ju gått en himla massa dagar. Sen jag började spackla på den här stackars ramen. Och jag började väl känna mig färdigspacklad och färdigslipad. Och här har vi ett så kallat resultat. Jag tycker faktiskt själv att det
ser ut att ha blivit rätt bra. Jag är nöjd att jag spacklar igen alla hålen. Och på baksidan så är det gott om spackel så att säga. Sen så var det väldigt kul att första delen i den här videon blev riktigt populär. Eller vad ska man säga? Det blev ju väldigt mycket reaktioner på den. Och ömsom vin, ömsom vatten på om det ska vara svart, blank eller svart, matt. Och många, största delen tycker ju matt. Jag håller med om det. En del tyckte blankt. En del tyckte sån här halvblank. Det hade kanske varit riktigt bra, men jag tänker jag tar den där färgen jag hade skaffat och lägger på så får vi se hur det blir. Ja, men det är väl inte så mycket mer att fundera på. Vi gör ordning så att vi kan spruta på den här lite grann nu. Jag har ju även en sån här klibbduk som jag kör över det här med nu så att jag får bort dammkorn och grejer. Känns väl kanske lite overkill på en sån här sak, men då är det gjort i alla fall. Och blev väl kanske lite fundersam på färgen, men en plastlack färg har jag valt i alla fall. Ja, jag är lite tveksam. Men det står att den används för lackering större delar på bilen av hårdplats, polyester eller polykarbonat. Till exempel stötfångare, speglar, spoilers och lite allt möjligt blandat. Så att jag tycker det borde fungera. Nu hamnar ju inte ni i båda största minskar, men det är väl så det får bli i alla fall, känner jag. Skulle kunna lägga lite bak för att se hur den beter sig. Jag vet inte. Jag tycker väl den var rätt blank ändå. Men det kanske ändå till sig när den torkar till. Får torka till och sen så håller jag väl på så här så får vi se vad det blir för slutresultat efteråt. Ja, men så här blev ju resultatet. Måste väl säga att det mattsvarta blev ju betydligt snyggare än det blank svarta som jag provade med lite först. Gifte sig betydligt bättre mot gallret tycker jag också faktiskt. Och där har vi ju originalgrillan. Men jag tänker väl vi sätter det på bilen också så får vi se hur det ser ut. Här har vi på originalet. Ta bort den lite lätt.
Det är bara väldigt provisoriskt fastsatt där, så jag sätter bara fast den lite sådär. Ja, men visst blir det coolt. Det gör det. Men det är ändå någonting. Jag känner någonting saknas. Jag hade nog velat haft någon kontrast på något vis. Istället för det svarta. Ja, det är inte riktigt så som jag har tänkt mig egentligen. Någon form av kontrast skulle jag nog vilja ha. Vet inte riktigt vad den, men... Ja, men jag har kanske en idé. Jag tror faktiskt jag ska prova det. Jag tänker se om jag kunde foliera den istället och kan få... Ja, en annan färg helt enkelt. Hur som helst, tack för att du hängde med på hur vi ska få bort gubbgrillen. Jag vet inte riktigt. Jag är inte riktigt där än, men det kommer snart så. Ha det gott, så syns vi snart i en ny video. Hej med er.